Sofia Ståhl öppnar upp om tuffa kampen, efter 2 år med Tarek Taylor, intensivt, stökigt och prövande. Sofia, PTFIA, Ståhl berättar om diagnosen och den tuffa tiden. Dodo uppdaterar den före detta PN Sofia, PTFIA, Ståhl om sitt liv på sin egen blogg. Nu senast delar hon med sig av något personligt som följarna länge har varit oroliga över. Sofia Ståhl om diagnosen. I våras berättade nämligen Sofia att hon inte mått helt toppen. Samtidigt var det många frågor och lite svar. Sofia valde att ta sig till läkaren för en utredning. Nu har provsvaren kommit, vilket kräver en hel del förändringar för influenser. Kortfattat så fick jag efter mycket om och men vet att jag har läckande tarm och är intolerant mot komjölk, äggvita och en del annat. I samband med det här behövde jag lägga om hur jag äter för att läka tarmen och försöka acceptera ett komjölksfritt liv, skriver Sofia. Så märkligt. Det var redan 2011 som hon sökte vård för magproblem. Det skulle dröja något år innan hon fick diagnosen utmattningsdepression. Samtidigt som hon fick diagnosen fick hon också svaret att hon var laktosintolerant. Att äta laktosfritt hjälpte en del i början, men under åren har magen blivit allt sämre utan att jag riktigt hängt med i utvecklingen. Det är så märkligt hur man vänjer sig med något som är uppenbart fel när det sker successivt. Utan att gå in på för intima detaljer så var det uppenbart vid varje toabesök, under dagarna och i mitt generella mående, men eftersom allt blir vardag så kopplade jag inte, skriver Sofia och fortsätter. Jag kopplade inte heller att tarmen har en enorm inverkan på ens psykiska mående och att mycket av den nedstämdhet jag känt berott på den läckande tarmen. Livet har varit så oerhört intensivt, stökigt och prövande de senaste åren att mitt fokus har varit på allt runt omkring snarare än att studera det som landade i toaletten i detalj. Sofia Ståhls sorg. Den läckande tarmen går turligt nog att läka, men allt svårare blir det att vänja sig vid att inte äta allt hon känner för. Därav har jag behövt tid att processa det faktum att jag inte tål mjölk, och därmed behöver leva ett liv utan mejeriprodukter. Fy satan, så förbannat jävla tråkigt och frustrerande. Sofia är däremot glad över att äntligen ha fått svar på varför hon mått som hon mått under alla år, och kallar det en befrielse. Som sagt, mer om allt snart, men det här är en sådan viktig hållplats i min hälsa som jag äntligen fått tillgång till. Är oerhört tacksam för provsvar och fakta att förhålla sig till även om det innebär förändringar som jag verkligen inte önskar.